och stolt över att tillsammans med mina 130 andra kollegor tryckte på den rätta knappen. Historien har gång på gång lärt oss att vi aldrig kommer att komma undan obehagliga sanningar genom att vara tysta. Och det går inte att fly från fakta. Det gäller oavsett om det finns krafter som vill dölja sanningen eller förminska den. Och ska vi kunna leva vidare och ha normala relationer med varandra, då måste vi också kunna titta varandra i ögonen och samtidigt veta att vi är överens om att det brott som begicks aldrig mer får upprepas. Det handlar om upprättelse och försoning. Det handlar om att vi, dagens generation, kan minnas och tänka på våra familjer och släktingar utan att skämmas för att vi inte gjort allt vi kan för att hedra dem. Ibland sägs det att det är orimligt att dagens turkar ska ta på sig skulden för det som hände för snart 100 år sedan. Men det är inte det vi begär. Vi begär inte att den turkiska befolkningen ska ta på sig skulden. Det vi begär är att Turkiet, det vill säga den turkiska staten, ska erkänna folkmordet. Det är staten som ska ta det ansvaret. Av den enkla anledningen att det var den dåtidens statsledning som bär ansvaret för det som hände 1915. Efter riksdagens beslut 11 mars har det diskuterats huruvida beslutet bidragit till sämre relationer mellan Armenien och Turkiet. Att det skulle försvåra den process som påstås har kommit igång. Jag tror att det är helt fel. Och samma signaler fick jag för några veckor sedan då jag var på besök i Armenien. Det är mina vänner. Tacka parlamentet och regeringen, Sveriges riksdag, för det rättvisa och modiga beslut som vi tog 11 mars. Mina vänner, låt oss nu fortsätta kampen för upprättelse och till att fler erkänner folkmordet. Ett första steg för oss i Sverige är förstås att den svenska regeringen gör som den av folket valda riksdag har gjort. Så min uppmaning till den borgerliga regeringen är: erkänn folkmordet nu! Tack!